välkommen till Granic Maskin, din CIC Megastore i Luleå. Idag tänkte jag att vi skulle snacka energiförsörjning. Här står vi en väldigt populär pryl som kommer mer och mer de närmaste åren. Det är en batteriladdare i form av en bränslecell som drivs på metanol. Det som är fint med den är att en 5 liters dunk får du ut 460 ampertimmar av, grovt räknat. Det är ungefär 9 dygns försörjning, för man förbrukar ungefär i snitt 50 ampere per dygn. Du har en panel som du ställer in den i autoläge, så sköter sig hela bränslecellen själv. Sen kan du göra vissa inställningar utöver om du behöver parametrar och så. Du ställer lägsta värdet på batteriet vid volt när den ska starta och när den ska slå av vid högsta. Så att allt det löser sig allt eftersom den går själv. Det enda du behöver se till är att den har lite metanol då, som den får drivas med. Den ger inget ljud. Ett litet surr kan man uppleva från den. Restprodukten blir vatten. Och den avger lite koldioxid, men det är mindre än en människa gör vid utandning. Det gör att den är väldigt lätt placerad i fordonet du ska ha den. Om det är husbilen eller om det är båten eller stugan eller vart du ska ha den, kan du sätta den inomhus. Det enda du behöver ha det är utgång då av skvallerröret som ger vattnet. Eller om det är så att du har en flaska som blir restprodukten som den hamnar i. Då. Så det är väldigt enkelt att montera. Det är med en monteringsplatta som du fäster. Och sen är det även en dunkhållare till dunken så att den står fast om det är så att det är ett rörligt fordon. Den finns i 3 storlekar. Den finns i 80, 140 och 210 ampere timmar. Kabinettet är likadant på dem allihop. Vilket gör att den tar inte någon mer plats om du tar en större eller mindre. Det här är mellanmodellen som du ser just nu. Så den är ju väldigt lätt också. Flytta mellan. Det finns ju en del som har flera olika fordon eller flera olika platser de ska ha den på. Köper extra hållare och dunkhållare och flyttar hela prylen. Om du ska ha 220 volt konstant, då ska du ha ett elverk. Det här, du kan ju köra en inverter på din batteribank. Och den här kommer ju ladda upp batteribanken och du kan plocka strömmen därifrån. Men då måste man ju se till att man inte tar ut den här batteribanken för fort då, med invertern. Så att det, drivs det för hårt och för fort, då blir du ändå tvungen att även ha ett elverk. Så den laddar fortfarande bara batteribanken. Den driver inte en 220 volts apparat. Vissa påstår att den kan vara dyr. Men jag skulle vilja säga att den kostar mycket pengar. Men de som har köpt en sån här tycker att den är värt varenda öre. Man kan ju samtidigt ställa sig frågan också. Om du har lagt ut så pass mycket på alla utrustning i ditt fordon. Är det inte då värt att lägga en slant också på det som ska driva allting? Men välkommen in i butiken så ska vi visa och berätta mer och se vilken storlek som passar er.